Tack så mycket, Ulrika. Och nu ska vi uppmärksamma demenssjukdomar, framförallt Alzheimer. Men när det gäller demenssjukdomar så är det ett av världens största hälsoproblem faktiskt. 47 miljoner drabbade just nu. Ja, och det är ett växande problem också. Av 2050 så kommer antalet demenssjuka i världen att ha tredubblats. Mm. Det är för att vi blir allt äldre. Vi blir allt äldre och det finns inget bra botemedel ännu. Och vi välkomnar Mikael och Karin. Mikael, du fick din diagnos och då var du hur gammal? 50. 50. Och vad stod du mitt i ditt yrkesliv och hur levde du då? Jag var pilot då, eller var. Flög på SAS. Så gick jag en kurs i Frankrike då för att byta flygplanstyp. Och det var då jag upptäckte att det var någonting som var galet helt enkelt. Vad var det då som hade hänt? Eller vad var det du upptäckte? Ja, nej, jag tyckte inte att jag presterade som jag brukade prestera helt enkelt. Och det var svårt att minnas saker som jag skulle lära mig då, på den här kursen. Ja. Hur reagerade du på det? Blev du rädd? Eller? Ja, jag trodde att jag var överarbetad. Mm. Typiskt liksom. Hade inte Alzheimers alls på näthinnan då. Nej. Snackade du med Karin om det och sa att jag har svårt på den här kursen? Mm. Mm. Ja. Kommer du ihåg det? Ja, han var väldigt bekymrad. Och sen när jag hämtade dig på Arlanda så var det... Mm. Ja, du såg helt tom ut. Ja. Väldigt... Vad tänkte du då? Nej, jag trodde han hade typ gått in i väggen eller utarbetad. Det var väldigt... Mm. Hur lång tid tog det innan ni förstod att det här var inte utbrändhet, det här var en Alzheimer-diagnos? Det var inte vi som förstod det, utan det var flygläkaren som krävde en fullständig utredning. Vilket vi kanske egentligen tyckte var lite... Alltså, vi trodde att du var överarbetad eller hjärntrött eller något sånt. Liksom. Det här, sen blev det ju bättre under det året faktiskt. Och sen så fick vi beskedet precis för ett år sedan. Ja. Och det var... Hur var det då? Som en käftsmäll. Det var inte kul. Ja, det var fruktansvärt. Ja. Men förklarade diagnosen någonting av det som du upplevde? Ja, så blir det ju också. Vad var det då som du hade upplevt? Nej, men... Framförallt så... känslighet för stress. Och vilken stress som helst alltså. Laga mat kunde vara urjobbigt innan... Precis där i början. Mm. För att det var mycket att hålla reda på. Och så här. Och man förstår inte riktigt vad det är som, varför man mår dåligt. Då, men... Särskilt då kanske för en pilot som är ju, ska ju vara stresstålig och stresstränad. Ja. Och ska kunna göra flera saker samtidigt. Ja. Men det gick ju inte. Men den här diagnosen har ju, det ger ju en bild om livet framöver också. Mm. Hur tänker du på ditt liv framöver? Ja, alltså, jag tar problemen när de kommer lite grann. Ungefär som när man flyger flygmaskiner. Det känns inte som någon poäng med att ligga för långt fram i tiden för mig. Det känns inte som det. Utan nu har vi det bra. Och, Fast du har börjat ställa om livet hemma. På vilka sätt då? Alltså, det första vi gjorde, det var på något sätt, eller jag började rensa hemma. Sådär, rensa så att allting skulle ha sin plats. Det skulle inte vara massa saker i vägen. Det skulle vara lätt att hitta saker. För det har ju du lite problem med. Mm. Att hitta saker. Så det var något det vi började med. Liksom. Och sen kommer ju den här andra biten att man ska skriva testamente. Man ska skriva fullmakter. Det har vi inte gjort än. Nej. Man ska börja titta på demensboende på sikt. Men det känns ju så... Ska du flytta? ofattbart jobbigt. Så att vi orkar liksom inte riktigt. Alltså, nu mår ju du bra. Det är ju det här lilla vimsiga och att du inte kommer ihåg saker. Men på något sätt så vill vi inte se... Vi vet ju att det kommer bli överjävligt. Och det behöver vi inte ta ut nu. Fast ni vet inte riktigt på vilken horisont, va? Eller hur? Nej. Det här kommer ta. Nej. Hur hanterar man det? Det går ju inte att hantera, utan vi försöker ju ha det så bra som vi kan varje dag. Vi
Vi sa det nu när jag kommer hem från jobbet och har vi lite after ski på dagarna. Så då går vi ut på altan och tar en öl eller ett glas vin och så pratar vi om dagen och försöker liksom verkligen göra det vi mår bra av. Du tränar ju väldigt mycket. Ja, det är inte det där att man ska resa jorden runt och såna här saker längre. Det har ju du redan gjort. Ja. Men, bondar ni med? Har ni kommit närmare på efter det? Det tror jag. Ja. Och jag kan känna att nu blir jag ju inte arg på dig när du glömmer saker som jag kunde bli förut. För att nu vet jag ju varför. Mm. Det finns ju en anledning till det. Mm. Har du förändrat dig på något sätt liksom, i din personlighet sen du fick det här beskedet? Nej, inte personligt. Nej, det tycker jag inte. Man sitter och ser, så du är ung, du var 50, du ser helt frisk ut, beter helt normalt. Det här är också en bild av sjukdomen. Mm. Mm. Och den ser man ju inte. Nej, man gör ju inte det. Och det är viktigt att föra fram det då. Det är jätteviktigt. Att det är därför ni gör det här. Ja, det är att vi är ambassadörer för Alzheimerfonden och försöker visa då att det drabbar yngre också. Exempel från i morse då. Går ut till bilen för att hämta en grej. Och så öppnar jag bildörren. Vad skulle jag hämta för någonting? Mm. Ja. Mm. Och så där kom den. Ja, just det. Den var det. Men du kom på det? Ja, det tar en liten stund så liksom jobbar det på någonstans. Mm. Mm. Hur förbereder ni? Har ju barn också som är tonåringar. Ja. Vilken hjälp och stöd får de? De ska gå nästa sommar på Alzheimerfondens ungdomsläger som de arrangerar varje sommar. Mm. Som ska vara fantastiskt bra för unga anhöriga. Mm. Liksom. Till unga drabbade. Så det ska de göra. Och sen, jag tror att de pratar mer med sina kompisar. Mm. Jag tror inte de är där heller. För att det är inte sån stor skillnad på Micke idag som förut. De blir ju väldigt irriterade på dig när du glömmer saker. Ja. Fortfarande? Ja, faktiskt. Hur är det när man har tonåringar som kanske ska liksom revoltera? Det bara är så. Jag kan inte säga vad taskig du är. Nej. Det är ju så liksom. Ja. Nej, jag tycker de hanterar det bra. Ja. Men ni är här också därför att ni stödjer mer forskning också. Det finns ju inga bostadsmedel just nu. Nej, och det behövs mycket mer pengar. Det är på tok för lite pengar till forskningen. Så Alzheimerfonden gör ju ett fantastiskt jobb, men det behövs mycket mer pengar. Mm. Mm. Ja. På det du sa, ditt recept för att hantera läget, är inte det ett livsrecept? Ta skiten när den kommer först och inte i förväg. Nej, precis. Nej. Ja. Det är ett bra, då tar vi med oss det in i helgen. Alltså, det är många som kommer ta en after ski för varandra. Ja, precis, jag tror det. Vem var det som sa det här? Ja, just det. Även ni. Ja, det var Micke som sa det. Micke, Karin, tack snälla för att ni kom hit. Och idag på Alzheimer-dagen, alltså ett växande problem som också drabbar unga. Så är det.